Hej på er! Varmt välkomna till denna sändningen här på LinkedIn med oss på PwC. Mitt namn är Måns Linnelöv. Jag jobbar som Employer Brand Manager på PwC och jag har fått förmånen att guida er genom den här sändningen. Idag med fokus på familjeföretagande. Jag står här med min kollega Magnus Thorling. Mm. Jag berättar vad jag gör på dagarna. Vill du berätta vad du gör på dagarna, Magnus? Absolut göra. Ja. Jag jobbar då som revisor här på PwC och ganska stor del av min tid lägger jag på att jobba tillsammans med familjeföretag. Jag tänker det är kanske ett skäl att jag är här och pratar med dig. Så är det ju. Ja, det är väldigt, väldigt roligt att göra det. Mm. Och vi har ju spännande gäster som vi ska få träffa lite senare. Vi ska väl säga det att vi gör den här sändningen tillsammans med Family Business Network. Och vi ska ju presentera Family Business Survey. Ja. Inte hela, men lärdomar och insikter och sådär. Pratar lite om det. Ja. Mm. Och om vi börjar där då, kan inte du berätta lite om årets undersökning? Absolut. Nej, men det här är en undersökning som vi på PwC har gjort under många år. Jag tror att det här är 11:e i ordningen. Vi gör det vartannat år. Mm. Och syftet är att få en liten temperaturtagare på familjeföretagen. Mm. Hur mår de? Vad har de för fokus just nu? Hur står de och går? Och vad tänker de? Mm. Väldigt spännande. Det är en global undersökning. Mm. Så det är fler än 2000 företag som har varit med och svarat på frågor. Mm. Och det är från över 80 länder. Varav 60 företag i Sverige. Mm. Så det är faktiskt inte så dåligt. Mm. Och då blir man ju nyfiken på nu då. Vad de mest intressanta slutsatserna som kommer fram? Absolut. Nej, men vi har ju en bild här. Vi kan väl titta på den. Och då kan man väl konstatera så här att det är lite sämre konjunktur kan vi se. Det är fler som har en sämre syn på eller en förväntad mindre tillväxt framåt. Och det är fler familjeföretag som har haft en lägre tillväxt det senaste året. Så att samtidigt så kan vi se här att det är fortfarande 2/3 som har ambition att växa och som har haft en tillväxt senaste året. Så illa kanske inte är. Men det som är väldigt spännande att se tycker jag, det är att det finns ett väldigt stort fokus på ESG. Mm. Så vi ser att 69% har sätter mål kring hållbarhetsfrågor och tycker att det är väldigt viktigt att prioritera det. Man har ofta en hållbarhetsansvarig på företaget. Mm. Det är ju någonting som har liksom verkligen flugit framåt. Det är väldigt kul tycker jag. En annan viktig sak och väldigt rolig konstaterad tycker jag, det är det här med att man 83% upplever att man har en snabb anpassningsförmåga, ta snabba beslut och anpassa sig. Det tycker jag är underbart att se. Vilket om man ser, inom parentes, jag ser de globala siffrorna. Mm. Där är vi ju väsentligt bättre i Sverige än så. Positivt. Liksom att vi har 70% som upplever ett stort förtroende hos sina kunder. Mm. Också väldigt mycket bättre än det globala. Tycker jag är spännande. Mm. Så. Mm. Lite tuffa tider. Ja. Det är snabbt att ställa om. Hållbarhet i fokus. Jag tänker i din vardag, nu är detta liksom siffror, känner du igen det i dialoger du har med dina kunder, den bilden som målas upp här? Ja, men det gör jag faktiskt, det gör jag faktiskt. Absolut, det, och just insikten kring vikten av fokus på hållbarhet framåtriktat, det är inte många som missar det just nu. Nej. Var det något i rapporten så här som överraskade dig, som du så här var tvungen att läsa en gång till? Nej, men det finns ju någonting som handlar om att när man måste välja vad är viktigt på riktigt, så kommer de här klassiska tillväxt, vinstgenerering tillbaka och hållbarhet halkar lite efter då. Så, samtidigt som man säger att man inser att det är en förutsättning för överlevnad framåt. Mm. Så möjligen så ser man hållbarhetsfrågorna mer som ett medel än som ett mål. Mm. Skulle jag kunna tänka lite grann. Mm. Spännande. Mm. Ja. Och som jag sa innan, vi har ju spännande gäster. Vi ska välkomna vår första gäst nu för att fortsätta prata om detta. Hon heter Anneli Karlsson och hon kommer här. Hej Anneli! Hej! Du tillhör ju Family Business Network. Ja. Var med och grundade det. Mm. Ja, jag behöver inte presentera dig. Kan inte du presentera dig lite? Jag är vd för Family Business Network och har varit i över 25 år. Så att det är ett kvarts sekel i de här familjeföretagens tjänst. Mm. Och jag har också jobbat som forskare och som professor. Undervisare på lite olika business schools världen över. Och jobbar också som rådgivare till familjer
i lite olika situationer. Ibland är det roliga tider och ibland är det lite tuffare tider. Mm. Det där tyckte jag är lite fint du sa i familjeföretagens tjänst. Vad är det, jag måste passa på att fråga, vad är det du tycker är så roligt med att jobba med familjeföretag? Ja, men det är familjer, det är personer av kött och blod. Mm. Och de är ju som vi alla. Det finns en mamma, det finns en syster, det finns en lillebror, det finns en konstig faster, det finns kusiner och den stora, stora släkten. Mm. Och man kan inte gömma sig bakom en titel. Mm. Utan man är där som hel människa. Och som alla familjer, när man mår bra och det är roligt så är man lik varann, men man är lite ledsen på olika sätt. Mm. Så det är väldigt givande som människa att jobba med det här. Ja, det låter som att det blir väldigt personligt. Ja, du blir det. Ja, ja, härligt. Och måste vara. Ja, ja, det är väl så kanske. Mm. Du, de här siffrorna som Magnus presenterade, känner du också igen den här bilden som siffrorna målar upp när du pratar med... Ja, både ja och nej. Mm. Jag tänkte säga att såklart att i de här tiderna så tänker jag när man frågar om förväntningar framåt. Mm. Så familjer har ju det där med sig att man har ett institutionellt minne. Mm. Man vet ju hur det var tidigare kriser. Mm. Och man vet att man måste spara i ladorna när det är goda tider. Och man måste satsa lite när det är tuffare tider. Mm. Och det kan man bara göra om man har sparat. Mm. Det är därför vi ser den här fokusen ändå på tillväxt nu kanske. Och att vi måste ha en vinst nu. Men också för att då långsiktigt kunna vara redo att komma igen när det blir lite bättre tider. Mm. Det gjordes en undersökning om... motståndskraft hos olika ägarformer, och det visar sig att familjer är mer motståndskraftiga än andra just för att de har den här långsiktigheten. Och har den långsiktighet så måste du jobba med vinst här och nu, men också vinst om 10 år. Mm. Och då behöver man tänka lite annorlunda, kanske just i de här lite utmanande tiderna för att kunna klara av det där både och. Mm. Och det tycker jag man delvis ser här i. Och sen slog det mig väldigt tydligt det fokus som var på att göra det vi har lovat. Mm. Att hålla det vi har lovat, att vi ska leverera en hög kvalitet till våra kunder. Vi ska göra det, vi ska uppfylla vårt syfte. Mm. Och det är att tjäna våra kunder, och det tyckte jag lyste igenom. För om det är någonting de här har med sig så är det att, ja, men utan våra kunder så är vi ingenting. Mm. Det är de vi behöver fokusera på. Mm. Och det här hållbarhetsfokuset, ja, som inte bara för familjeföretag, jag menar ESG-agendan finns överallt. Ja, men och den där är ju lite spännande, för att jag tror att familjeföretag nu börjar bli medvetna om att det där de har gjort i alla tider kallar vi nu för ESG. Just det. Det vill säga, vi tar hand om miljön, vi tar hand om det sociala och vi ser till att vi styr bolagen på rätt sätt. Men det där har ju familjer gjort i alla tider. Mm. Det är ju det som är den här sociala, emotionella aspekten utav det. Så hållbarhet, det är ju att tänka långsiktigt. Och det gör familjer. De tänker i generationer, inte i kvartal. Mm. Men nu behöver man tänka både och. Mm. För nu behöver du tjäna pengar nu och om en generation. Mm. Men du klarar ju inte av att finnas kvar om en generation om du har gjort för hastiga under den kortsiktiga perioden. Så det gäller att vara lite försiktig nu. Mm. Och det tror jag är det man ser. Att familjer liksom, ja, vi stryper åt ganska snabbt och sen är vi redo. Mm. Att ja, och det visar också att man, när man väl är redo så är man snabb på att ställa om. Ja, men verkligen. Mm. Tidigare, andra forskningsrapporter visar ju att efter kriser så kommer familjeföretag tillbaka snabbare. Mm. Och det gör man för att man då har en högre soliditet. Man är inte lika belånad, för den som är satt i skuld är icke fri. Mm. Och har du det, då har du manöverutrymme. Så då kan du faktiskt låta duktiga människor vara kvar. Så att när det vänder så har vi kompetens kvar i firman. Mm. Det blir inte som på Arlanda när vi får de här personalutmaningarna och när resenärerna kommer tillbaka. Utan då är de här familjerna redo. Jag måste bara backa bandet lite, bli lite nyfiken här. Du sa 25 år sedan som kan du berätta lite mer om er som organisation? Alltså hur många medlemmar har ni och sådär? Vi är en medlemsorganisation, det vill säga vi är en ideell förening som består av 180 ungefär svenska ägarfamiljer. Mm. Och de har ju då många olika bolag, så man kan inte säga att det är ett bolag. Nej, just det. Det är familjen i fokus såklart. Familjen i fokus. Men de här bolagen är då en ganska dominerande
fortfarande arbetsgivare i Sverige, inte våra medlemmar men familjer som sådant. Mm. Jag tror att våra medlemmar sysselsätter ett par 300,000 medarbetare och har i stor utsträckning varit företagare i minst 3 generationer eller närmare 100 år. Och det är ju lite fascinerande när man tänker på det här förvärva, ärva, fördärva. Mm. Så de här familjerna vet hur man kanske klarar sig vidare. Mm. Har ni någon global koppling? Finns det här? Det har vi. Och det är som en sån som vi ingår i den här studien. Och det är jättekul att våra svenska medlemmar svarar så väl. Men vi har också en organisation med ett 40-tal länder som har medlemmar. Och sen så finns det landsorganisationer i kanske 30-talet länder. Så vi utbyter ju erfarenheter världen över. Mm. Och det är så spännande att frågeställningarna finns ju överallt. Ja. Svaren blir lite olika beroende på om man är en familj som är hinduer eller om man är muslimer eller om man är lutheraner. Då har vi någon liksom livsåskådning som kommer med oss därifrån. Och lite olika jurisdiktioner och så, men frågeställningarna, de finns över hela världen. Ja, vi hörde ju, Magnus var ju stolt över liksom fokuset, att vi var, att det var ännu tydligare utifrån de svenska familjeföretagen när det handlar om hållbarhet. Ja. Ja, är det, Jo, men jag tänker att här har ju Sverige en ledande roll. Jag såg även till viss del en fråga om transparens och förtroende. Och jag tänker att vi har ju en demokratisk tradition i landet, att vi faktiskt pratar om de här frågorna. Sen har vi haft politiska system som har sett olika ut under olika tillfällen. Men svenska familjer och företag har ju alltid varit ganska så noga med det sociala ansvaret. Sen har vi inte talat om det som hållbarhet, utan vi har levt det. Och nu ska vi hjälpa till att faktiskt synliggöra det arbete vi har gjort i alla tider. Och därför så slår det mig när jag ser att de svenska företagen svarar att ja, men vinst och maximal vinst är kanske inte det mål vi har, utan det är medlet. Det sker igenom ganska tydligt i undersökningen. Därför att det finns ytterligare målsättningar. Och det är just det här att vara en god arbetsgivare, att vara en aktör som inte bara skapar sysselsättning utan som även skapar liksom möjligheter att leva, bo och verka. Som många familjer jag träffar, antingen så sätter man familjens namn på bolaget eller så sätter man kanske ortens namn på bolaget. Mm. Och det signalerar ju verkligen att ja, men vi är här. Mm. Vi står med rötterna här. Mm. Och vi är här inte bara med rötterna utan även med ansiktet. Så vi tar ansvar här. Mm. Och det är ju hållbarhet och ESG på riktigt. Ja. Men om du skulle blicka framåt, liksom, går det att säga någonting? Kommer vi få fler familjeföretag? Jag tänker att det startas otroligt mycket företag i Sverige. Ja. Och sen så går ni bara och väntar på att det ska ske ett generationsskift. Men har ni några prognoser? Liksom, Ja, men vi hade en utbildning här för några år sedan där en familj sa ja, men vi är ju inte ett familjeföretag, vi är medberoende till en entreprenör. Ja. och vid något tillfälle i de här entreprenörernas liv så kommer ju de här frågeställningarna. Ja, men nu har vi byggt bolag, eller jag eller mina kollegor, vi har byggt bolag, och hur ser vi på framtiden? Hur ska det här gå vidare? Och vad händer om jag får en tegelsten i huvudet eller hamnar under spårvagnen, som man säger i andra delar av Norden? Vad gör vi då? Och det är ju en akut plan. Men det är ju också en plan som faktiskt handlar om att skapa kontinuitet för alla de här sysselsättningstillfällena. Vi trodde kanske då för 25-30 år sedan när vi startade det här att ja, men då var det ju IT-bubblan som var stor och vi tänkte att det kommer inte komma några familjeföretag ur det här. Men vi ser ju ingen avvikande tendens under de här 30 åren snart. Så att jag tror nog att det kommer se likadant ut i framtiden. För familjer har en och samma tanke, och det är att vi vill göra världen lite bättre för nästa generation och vi värnar nästa generation. Och den är både universell. Och den gäller även 2023. Vad härligt, super. Vi har fler gäster. Vi har, tack vare er, ni har ju tagit med två medlemsföretag hit som vi ska prata med. Så vi välkomnar Ulf Spendrup och Alice Andersson. Tack. Hej på er. Hej. Välkomna. Tack. Nu nämnde jag bara era namn här. Ulf, om du skulle presentera dig, berätta lite om dig och vad du gör. Jag gör ingenting. Är du ingenting? Jag är bara ägare. Ja. 77 år och har jobbat sedan 1969.
och civilekonom, huvudsakligen med marknad och försäljning och distribution. Och min bror Jens, vd, efter pappas död så bestämde jag att vi skulle byta vd vart femte år, men efter fem år så var han så duktig så han fick fortsätta. Mm. Mm. Och sen har jag jobbat lite grann som i olika styrelser över tid. Gick av för, ja, var det 10 år sedan kanske. Mm. Och jag tänker, många har ju en relation till företaget Spendrup, man känner igen namnet. Vilken generation är det nu som... Ja, vad är vi? 14 i alkohol och vi är 5 i öl. Ja, mm. Spännande. Alice Andersson, det kan, yes, man inte, det är svårt att lista ut vilket företag som du tillhör på namnet. Ja, ja, men precis. Ja. Alice heter jag då. Mm. Jag är, om vi pratar generationer, tredje generationen i familjen Andersson EAB från Smålandstenar i Småland. Mm. Vi jobbar med inom branschen stålkonstruktion, där vi tillverkar lagerinredning, stålbyggnader och portar. Mm. Jag jobbar personligen inte på företaget utan jag studerar uppe i Stockholm, mm, här. Men det gör däremot min pappa, hans bror, mina 3 syskon och mina 3 kusiner. Mm. Och faster och mamma också. Mm. Så, mm. Och det är kanske där du ska ta vägen sen också då. Mm. Ja, spännande. Jag måste fråga då, Smålandstena, hyfsat liten ort sådär ju. Vi hörde innan här just det här liksom att man... Man är stolt över det lokala och med att påverka. Hur har det varit för dig och ändå, även fast du inte har en aktiv roll just nu, att växa upp i ett familjeföretag på en mindre ort sådär? Mm. Nej, men det har väl inneburit att vi har engagerat oss väldigt mycket i aktiviteterna som finns i bygden. Alltså till exempel tennisen är vår familj väldigt engagerad i och har stöttat den föreningen. När min bror spelade hockey, så, eller nu också för den delen, så sponsrar EAB och många andra sportklubbar och kulturella sammanhang sponsras runt om. Och det är för att man vill göra Smålandstenar attraktivt. Att det är en plats där man vill leva och jobba. Just i mindre orter så behöver man göra det attraktivt, för vi behöver den kompetensen. Mm. Tror du man känner lite extra ansvar? Mm, absolut. Mm. Jag heter Andersson, mm, vilket kommer från Erik Anderssons byggnadssmide EAB. Och att vi i familjen bär namnet på företaget, så är det klart att det är en del av vår identitet. Och att man känner ansvar för det som företaget gör. Mm. Vad tänker du, Ulf, kring det här? Vi pratade om liksom det lokala ansvaret och sådär kopplat till Spendrup. Vad är ert hjärta någonstans? Det är Grängesberg. Grängesberg. Hällefors. Mm. Gotland. Mm. Vi har bryggeri på Gotland, Grängesberg och Hällefors. Mm. Och ett litet bryggeri i Stockholm. Mm. Och med restaurang. Mm. Men det är klart att det är 500 nästan personer som jobbar i Grängesberg sedan nu 100 år. Mm. Så det är vårt, och det är där vi är uppväxte också, min bror och jag som barn. Och där förstår man alltså att hur ett familjeföretag med den långsiktighet vi har, till skillnad från gruvorna i Grängesberg, när priserna sjönk, så staten som ägare till gruvan la ner den. Mm. Det är fruktansvärt alltså. Mm. I avvaktan på väntan att priserna går upp igen. Det gjorde man inte. Man la ner hela verksamheten. Mm. Det har ju bryggeriet aldrig gjort. När vårt resultat går i botten så får vi minska ner lite grann. Så kommer det gott igång igen. Mm. Så jobbar vi ett familjeföretag. Och målsättningen är att aldrig sälja. Målsättningen är att alltid ge till nästa generation och nästa generation och nästa generation. Mm. Och då gäller det att man har en bra soliditet och bra likviditet. Så när dippen kommer, då måste man anpassa sig bättre till det. Mm. Det har vi gjort under alla stora samhällsförändringar över tid. Så har vi varit kanske bättre och snabbare och mer kreativa på att anpassa oss till de samhällsförändringar som har varit. Det gällde mellanölsförbudet, det gällde mellanölsintroduktionen, det gällde EU-inträdet, det gällde pandemin nu exempelvis. Mm. Våra kunder, de gick ut och sa, oj då, nu har restaurangerna problem, nu måste vi få in pengarna på en gång från restaurangerna. Men vi gick ut till restaurangerna och sa, nu har vi ett gemensamt problem, du och jag, Pelle. Mm. Nu ska vi se, hur löser vi det här då? Mm. Så gjorde vi. Mm. Loka Brunn, ja, där
Där minskar man inte personal, utan där satt man igång en utbildning. Loka Academy exempelvis, under den tiden. Mm. Men det kan du göra om du har bra ekonomi, bra resultat, bra soliditet och likviditet naturligtvis. Mm. Och det tror jag familjeföretagens credo lite grann, att vi är långsiktigare, vi är mer engagerade. Vi tar ansvar för personalen, och personalen och deras föräldrar och morföräldrar och farföräldrar har känt familjen Spendrup i så här många år. Och det är kul för oss. Mm. Det är fantastiskt. Mm. Men har det varit, liksom, varit nyckel till er, och det du beskriver, så här, att agera både i tuffa tider och i enkla tider på samma sätt? Liksom? Absolut. Mm. När staten var ägare till Pripps, vår huvudkonkurrent, som hade 72% av marknaden och vi hade 2% av marknaden, då gällde det verkligen att ligga i. Och vi hade ju aldrig för avsikt att sälja. Mm. Vi har ju fått det här av pappa som fick det av farfar, och vi era barn får det nu och så vidare. Mm. Så att det ska fortsätta i många generationer. Jag vet inte, Alice, jag tänker nu Ulf berätta lite här vad som hände under pandemin, det blev lite tuffare. Mm. Vet du något hur ni liksom resonerade och tänkte på EAB då? Ja, men som generellt, det var Anneli inne på lite tidigare, att man har det här institutionella minnet. Alltså generationer tidigare har varit med om så mycket, så att när det kommer en kristid så vet man att det har hänt förut och att efter den kommer solsken. Och då behöver man vara starkare än sina konkurrenter och kunna möta efterfrågan som stiger igen. Mm. Så att när det kommer sämre ekonomiska tider så försöker man på EAB, som min pappa säger, inte spara sig ur recessionen, utan snarare att satsa sig ur den. Mm. Så att man gör maskininköp och man är inte feg för att anställa personal. För att när det vänder, då vill man vara stark. Mm. Ja, spännande. De här siffrorna, undersökningen som Anneli och som Magnus pratade om, det var ju väldigt stort fokus på hållbarhet och miljöpåverkan och sådär. Anneli sa att ja, men det har familjeföretag gjort i alla tider, men man har inte sett som att det behöver liksom mappas in någonstans. Har det varit så fel med hållbarhetsfrågan? Ja, alltså, har den alltid funnits nej, där? Nej, jag måste säga att det var generation 4 som började, barnen våra i styrelsen, som började snacka om hållbarhet. Mm. Och fick igång det ordentligt. Så nu är vi... Hur gick dina tankar då? Ja, jo, men det är klart att vi ska göra det. Vi ser ju konsumenterna och deras barn. De känner ju samma sak som våra barn gör och gjorde då. Så vi måste ju bli fossilfria, och det är vi nu. Mm. Och vad är dina tankar kring hållbarhetsfrågan? Mm. Du säger att det var lite, att det kom på senare tid. Men jag skulle säga att egentligen har det kanske alltid funnits i EAB. Inte för att min farfar 1957 tänkte på koldioxidavtryck kanske. Mm. Men däremot att man ska vara varsam med det man har och vara resurssnål. Mm. Ja, det är jättebra. Ja. Min farfar var extremt resurssnål. Ja. Förr så kom gruvarbetaren till bryggeriet och köpte ölet där. Och då slutade farfar ha etiketter på de flaskorna. För folk visste ju att det var i det här ölet. Va? Så jag kunde spara in halva, 50% av alla etiketter kunde spara in. Mm. Så var han. Mm. Och så blev min pappa lite grann, och kanske vi också lite grann över tid. Mm. Ja, men spännande. Fjärde generationen här, säger du, sedan 1957 så har det funnits det här tydliga ändå, vad ska man säga, fokuset på och påverka miljön positivt. Är det något som man tänker nu när det är lite tuffare tid, att man sparar in på hållbarhetsarbete? Eller är det liksom, du säger att vi ska vara så filfria, liksom, finns det liksom en plan framåt vad man ska göra redan nu kopplat till hållbarhet? Ja, ja, det gör det absolut. Det gör det absolut. Det är inget. Vad vi har kvar, det är framförallt import av vin och sprit från andra länder. Mm. Därför där har vi lite svårt att kontrollera leverantörernas miljökrav. Vi ställer krav på dem. Och det håller på att förverkligas. Och de leverantörerna vill vi inte ha, men de där tar vi in. Så att det är en förändring. Mm. Ungefär 500 olika vinsorter i vårt sortiment. Så det är klart att det är ett jättejobb. Mm. Men vår egen tillverkning, ja, där är vi fossilfria. Mm. Vi kör elbilar. Vi kör fossilfria lastbilar i hela Sverige numera. Vi har till och med tre stycken ellastbilar här i Stockholm som går på bara el. Mm. Inte på HVO. Mm. Mm.
Ja, nej, jag tror att det här med att man väljer att satsa på hållbarhetsarbete eller inte, beroende på hur det ekonomiska läget ser ut, det hänger väl egentligen på hur man ser på hållbarhetsarbete och satsningar. Om man ser det som en kompromiss mellan lönsamhet, så kanske svaret blir att nej, då drar man ner på hållbarhetsarbete. Men om man snarare ser det som jag pratade om innan, ett sätt att bli lönsam, att man är varsam med sina resurser och tänker långsiktigt, så satsar man betydligt mer. Till exempel så satsar många på solpaneler just nu, och det är ju ur ett hållbarhetsperspektiv absolut, men det är också för att säkra sina resurser för framtiden. Mm. Och så tänker jag att det finns ett stort tryck som är kopplat till förtroende från kunder och från anställda och sådär också. Och just förtroendefrågan, hur ska man tänka kring att bygga liksom förtroende under lång tid i ett familjeföretag, Ulf? När våra konsumenter, 10 miljoner, köper varor idag, så tittar de ju på vad det är, vad kommer det ifrån? Mm. Hur tänker de här? Har de tänkt på miljön? Har de tänkt på det och det? Och där måste vi ligga i framkant, och det har vi alltid gjort. Och vi tycker nog att vi kanske är bättre än konkurrenterna, men vi mäter ingenting. Vi talar inte om att vi är bäst på det ena eller andra. Men jag tror att vi har vunnit väldigt mycket på det. Mm. Om vi kopplar bort hållbarhet kopplat till förtroende, liksom förtroende i ett större perspektiv. Hur går dina tankar kring det? Vad hittar man förtroende? Hur bygger man det? Jag tänker både med familjen men också med... Öppenhet. Ja. Välkomnande in. Kom och fråga oss. Restaurangerna exempelvis. Mm. De vet att de kan komma till oss och ställa frågor. Mm. De vet att vi aldrig kan sälja det företaget. De vet att det inte kommer till här Carlsberg en vacker dag. Och de ringer och frågar, det kan man inte göra, alltså om det finns ingen som kan komma i kontakt med Carlsbergs vd i Köpenhamn. Mm. Eller Heinekens vd i Holland. Mm. Men de kan ringa Fredrik, min brorson, och han svarar på frågor. Mm. Och det förtroendet för Spendrups tror jag är viktigt för vår framgång i marknaden. Så öppenhet och transparens. Ja, öppenhet och transparens. Mm. Hur går dina tankar kring hur bygger man förtroende? Att man håller det som man lovar, framför allt. Och det handlar inte bara om kunder kanske, utan även till sin personal. Mm. Vi pratade om nu när det är sämre tid och att många säger upp sin personal. Men vi pratar om arbetsgivarvarumärket, att man inte vill säga upp personal. Dels för att det kommer en bättre tid och då behövs kompetensen. Men också för att man vill hålla det här löftet om att man är en trygg arbetsplats. Och att man inte hire and fire. Just det. Jag tänkte vi skulle beröra lite det här med, vad är dina erfarenheter av styrelsearbete? Det är väldigt bra. När vår pappa dog 1976 så tog in en styrelseordförande. Han satt i 23 år. Och han blev en ny pappa för mig, för oss. Va? När vi var kanske lite oense igen så hade vi alltid Rolf Engfors som den som guidade oss. Han hade dessutom samhällskontakter och Leon Odin som kom in i våra styrelse. Och de visste mycket mer än Jens och jag. Vi kunde ju, vi är ekonomer båda två. Va? Vi kunde inte så mycket om samhälle, vi kanske inte kunde riktigt som varumärken, vi kanske inte kunde om det och det och det. Så en styrelse ska komplettera ägarnas oförmåga kring lite olika områden. Mm. Och vi har tagit in samhällskunniga, vi har tagit in byggnadskunniga när vi skulle expandera kraftigt, vi har tagit in AI-medlem i styrelsen och så vidare. Och det där tror jag är någonting man kan kanske lära ut av. Det är väldigt bra för företag att göra. Mm. Några tankar kring styrelsearbete? Där har jag inte jättemycket erfarenhet. Nej, du har en annan. Men vi är också en extern ordförande. Mm. Och det har varit jätteviktigt för EB också. Att få ett annat perspektiv. Mm. Vi har 4 interna och 4 externa. Ulf beskrev att han och hans bror hamnade i luven på varandra. Hur kan man jobba för att undvika konflikter i familjeföretag? Jag tänker, du måste ha hört och sett jättemycket från dina syskon och sådär. Mm. Nej, men många familjeföretag stöter på problem i det här stadiet när man går från syskon till kusin. Mm. För då blir det 2 hushåll. Just det. Och det är ju där som vi är nu. Vi har ju kommit till kusinstadiet. Innan har min pappa och hans bror kunnat ta samtal på vägen eller hem från jobbet och bestämma viktiga strategiska beslut. Så,
Men nu är vi två hus. Mm. Och då handlar det om, tror jag, att skapa forum där man pratar allihopa öppet. Och det kommer inte på i vardagen, måndag till fredag, de vanliga timmarna. Men man måste avsätta tid och forum för att ha diskussioner som ägare och som familj. Mm. Så sedan vi blev medlemmar i FBN 2012 så har vi nu ett ägarråd, ett familjeråd och ett kusineråd. Mm. Där man tar vissa frågor på vissa ställen och ser till att ingenting faller mellan stolarna. Eller att frågorna i värsta fall då tas i varsitt hus. Ja, visst. Du nickar instämmande. Ja, vi är samma sak. Ja, det är liksom att hitta de här forumen då. För att, det är nyckeln till att få till ett bra... Ja, och sen har vi midsommar tillsammans upp i dag. Där måste alla vara med. Och sen ägarråd och familjeråd och så har vi... regler för hur vi ska uppfattas i samhället. Va? Mm. Vi har samma namn som företaget och produkterna ofta, så att det får inte bli så att vi åker, ja, gör dumheter i samhället. Mm. Så code of conduct är en stor lista på att vad de ska göra och vad de inte ska göra. Mm. Så tydliga forum för diskussioner och sen ett bra midsommarfirande tillsammans. Så säkerställer man goda ägarskiften. Vad ser du emot framåt, Ulf? Alltså vi är lyckliga i vår bransch därför att man häller i sig 1,7 liter varje dag. Va? 10 miljoner människor. Och det är företag som har bättre förmåga att förstå vad ni vill hälla i era munnar. Mm. Klarar sig det här ganska bra. Mm. Och har du dessutom långsiktighet. Vi var på börsen i 18 år bara tror jag. Och lyckligtvis är vi inte där längre. Och vi kan ackumulera våra vinster och bli bättre. Även om vi kanske kunde expandera snabbare just nu. Men vi avstår från det. Det är bättre att vi får in pengarna och väntar med investeringen. För att få en bra balansräkning. För att kunna klara av de dipp som kanske kommer för oss. Mm. Men vi är en väldigt lycklig bransch. Mm. Ja. Vad tänker du om framtiden? Vad ser du fram emot? Vad jag ser fram emot? Ja. Jag ser fram emot att lära mig mer om det jag kommer ifrån. Mm. För att det är inte förrän på senare tiden som jag har förstått att EAB är mitt arv. Mm. Så jag ser fram emot att utbilda mig, samla erfarenheter och att kanske komma tillbaka en dag och driva det med mina kusiner och syskon. Gud vad spännande. Det ser vi fram emot att följa, Alice. Mm. Ja, och följa dig också framåt nu i din roll. Bra, stort tack för att ni ville komma hit. Bra, vi ska välkomna tillbaka Magnus och Anneli. Ja, det var ju spännande det där. Magnus, några reflektioner, tankar efter att ha lyssnat på Ulf och Alice? Absolut. Jag tycker man slås av det här att man tar utgångspunkt i historien. Mm. Och att det här inte är någonting som man har köpt själv utan man har faktiskt fått det. Och att man tänker långsiktigt och ser det som att det här ska gå i flera generationer. Mm. Och som du nämnde, det här är inte någon kvartalsgreja utan jag tycker det är fantastiskt. Och det finns hjärta i det här. Ja. Det finns hjärta i det här och det är alldeles uppenbart. Mm. Jag tycker det, liksom, det lyser verkligen igenom den känslan de har för sina företag. Det tycker jag är fantastiskt. Mm. Vad tänker du? Men jag tänker på några saker. Jag tänkte dels på att faktiskt att EABs understräckare är det håller. Mm, just det. Ja. Last. Och det tycker jag vi fick exemplifierat. Men sen tänker jag också att det är väldigt tydligt att det spelar roll vem som äger bolag. Mm. För ägarna styr lite grann syftet med verksamheten och de styr vilka målsättningar man har. Men framförallt tidsperspektiv. Och det Ulf beskrev med annan typ av ägare och vad det innebär. Både för att kunna ta ansvar men också för att faktiskt hålla Sverige levande. Mm. Så det spelar roll vem som äger. Mm. Vi pratade lite här om med roller och sådär och styrelse och sånt. Vad är dina tankar kring det? Och liksom det är klart man ska ha ett fungerande styrelsearbete. Ja. Men liksom jag tyckte det var ett underbart uttryck vi fick. Att de externa styrelseledamöterna kompletterar ägarnas oförmåga. Mm. För att ibland så tror man att det finns ju inga andra som kan vår business bättre än vi. Mm. Och så är det. Det finns ju inga som kan göra öl eller läsk eller drycker eller industriportar bättre än de här ägarfamiljerna. Men allt annat behöver man hjälp med. Mm. Och skulle man ge någon rekommendation till de här familjerna så är det ju faktiskt att ha externa styrelseledamöter. Mm. Och inte bara en, utan gärna tre. Mm. Och det tror jag faktiskt att de här
de här två bolagen representerar, där man har, som en skulle uttrycka det, en hypotes, en antites och en syntes. Mm. För då får man lite olika perspektiv från de här styrelseledamöterna, så att jag tycker det är verkligen viktigt att faktiskt investera i det. Och det är ett bra komplement till ett ägarråd, för att där samlas ägarna, och som de båda beskrev, pratar ihop sig och utövar sitt ägarskap med hjärta och hjärna. Mm. Men det, Magnus, jag tänker de dina kunder som du möter, har man, tänker man så här? Liksom, om vi nu har facit för ett lyckat styrelsearbete? Ja, det skulle jag säga att man gör, men det är klart att alla inte kommer lika långt. Nej. Så att det finns ju alltid mycket att utveckla och sådär. Jag tror att många får tankar och idéer av det här samtalet. Vi var inne på det här med förtroende, ju. Mm. Både gentemot kunder och mot familjen och anställda och sådär. Hur bygger man förtroende? Ja, för mig är det ett kulturbygge som bygger på värderingar. Och det är ju värderingar vi har lyssnat på, tycker jag, mycket här. Och att det liksom det genomsyrar all kommunikation och ledarskapet hela tiden gentemot anställda, gentemot kunder och sådär. Mm. Det ska vara genuint. Mm. Det ska kännas äkta. Mm. Klarar man det, då bygger man förtroende. Mm. Transparens, äkthet. Ja. Ja, men och då är ju hjärtat med. Och då är ansvaret med. För hjärta är ju det är ju också maggropen när det känns här. Då måste jag ta ansvar för det här. Och när vi frågar våra medlemmar och även andra familjeföretagare världen runt om vad de associerar med familjeföretagande, så brukar de svara ansvar i väldigt stor utsträckning. Ansvar och känslor. Så det här är en annan typ av ägande, och det medför det här ansvaret eller det här äktheten. Och klarar man det, ja, men då bygger man ju faktiskt förtroende. Förtroende är baserat på både värderingar och den här kompetensen och vetskapen om att någon finns där. The buck stops here. Och det är ägaransvaret, och det är ju de här personerna av kött och blod som tar det. Tack för kloka inspel från er. Nu får vi alltså då vänta 2 år på nästa rapport och kraftsamla inför det. Det ska bli spännande. Ja, men tänk, då kanske vi inte har en pandemi och ett krig. Nej, precis. Ja. Då finns det inget som, så är det bara framåt. Ja. Mm. Bra, vi ska säga tack till Ulf och Alice och till Anneli och till dig, Magnus. Och jättestort tack till dig som har tittat. Rapporten finns och ladda ner. Du kommer en QR-kod här, och sen så finns den på pvc.se också. Så önskar jag dig en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket. Hej då. Tack.